om du Nej, det är du som har luktar alkohol. Har du blåst såna förut? Ja. Du vet hur det går till. Bara en liten stund på sig. Vad ska ni iväg med då? Ja, tävling i Uppsala. Drifting där ute. Har du inte så långt på det? Nej. Lådbilsrally, knattekross. Det såg bra ut. Vilken tur då. Ja. Ha det bra nu! Ja, samma. Hej då. Puss, hej.